Hej Hejsan och välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Idag så tänker jag testa den här kroppen. Lolly, jag vet inte vilken det är för smak. Jag har inte för smak alls. Nu tar jag bollen. Så att jag tänker ta den själv. Cola. Och låt mig cola faktiskt. Så jag tar. Vi har två mat. Ser ni god. Ja, det var jättegott. Smakar mycket kola. Jag är faktiskt en fan av kola, ja. Superbra, superbra. Ja, alltså. 1005. Ja, alltså den slår jag. Det är ingen annan klubb än den. Nu måste vi sortna. Så 5 och 5 och 4 i alla fall. Det är den här klubben kan lite liten liten, men det är sådana klubbar jag vill snå. Ska jag ska suga vidare på den sen. Så, yes. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera på min kanal. Hoppas ni gillar videon förresten. Glöm inte att säga först om jag skulle säga det här. Så hörs vi i nästa video. Tjingeling!